barnkonventionen. Men vad är det? En lista med rättigheter som gäller alla barn från att de föds till dess att de fyller 18 år. I barnkonventionen finns 54 rättigheter. 41 av dem handlar om barns rättigheter. Resten av dem handlar om hur alla länder ska arbeta med barnkonventionen så att den följs. Alla rättigheter är lika viktiga och varje rättighet har en siffra. 2, 3, 6 och 12. Det kallas för barnkonventionens grundprinciper. Det betyder att dessa fyra rättigheter måste finnas med som en grund för alla andra rättigheter och hjälper dig att förstå dem lättare. Här kommer de. 2. Alla barn är lika mycket värda. 3. Barnens bästa ska alltid gälla i alla situationer som rör ett barn. 6. Alla barn har rätt till liv och utveckling. 12. Barn har rätt att säga hur de vill ha det och vuxna ska lyssna på barnet. Dessa fyra rättigheter är extra bra att ta koll på. Kom ihåg att det här är dina rättigheter. Det gäller dig och alla andra barn och unga. Det är viktigt att du kan dem för din skull.